Hallå, hallå! Välkomna till en ny vlogg denna gång från soliga, soliga Grekland. Nej, det är faktiskt inte sol alls. Vi kom hit i lördags och det är idag onsdag. Lördag var helt okej, vi kom på eftermiddagen. Så vi hade eftermiddagen och kvällen. Det var fint väder. Söndag var fint väder. Sen måndag, tisdag, onsdag, alltså det har varit storm. Och jag skojar inte när jag säger storm. Jag menar liksom inte att det var lite molnigt, utan det var storm. Alltså utemöbler, parasoll flög. Det forsade vatten, strömmen gick. Det var kaos. Och det känns ju inte så superkul när man är här en vecka och har lagt ganska så mycket pengar på den här semestern och så. Ja, men ska det vara så här skitväder typ halva resan. Imorgon torsdag ska det bli bra igen hoppas jag. Enligt väderprognosen och sen fredag också. Och sen så åker vi lördag morgon. Så ja, jag önskar ju att jag hade tagit med mig min tan revel och min brun utan sol. För här blir det ingen bränna inte. Men skitsamma, vi försöker göra det bästa av situationen. Det är lite svårt med barnen. Idag regnar det inte så jättemycket. Så vi försöker ändå vara ute och sen så finns det Kids Club. Ja, vi försöker ändå hitta på lite saker. Men det är vad det är. Välkomna i alla fall till en semestervlogg. Jag tänker att jag kommer filma lite resterande dagar så får det bli lite blandad vlogg. För jag vet liksom inte riktigt vad vi ska. Ja, hej! Vad är det? Kom nu, mamma. Jag var i alla fall nere och fick en massage alldeles nyss, så jag har lite märken i ansiktet. Eller det var en, jag trodde att det skulle vara bara en massage, men det var en så här skrubb. Och sen så avslutades med lite massage. Så jag kan säga så här att den lilla brännan jag hann få i söndags, när vi hade sol, den försvann. Men ja, nu är jag i alla fall len som en babystjärt. Resan med tre barn gick faktiskt, alltså jättebra, flygresan och så. Sasha sov typ hela tiden och barnen var faktiskt någorlunda lugna. Jätteskönt. Så jag skulle säga så här. Jag har två tips vad gäller att resa med tre barn. Nummer ett, ha med en tredje vuxen. Vi har med min lillebror, vilket är guld värt. Så om det går, ta med en tredje vuxen. Eller det behövs i alla fall om ni har tre småbarn som vi har. Är den äldsta lite större så hade det inte behövts. Men ja, det är mitt första tips. Mitt andra tips är faktiskt res medans den minsta är fortfarande jätteliten. Sasha är 2,5 månad och han är ju fortfarande liksom typ ett spädbarn. Han sover väldigt mycket, han är väldigt nöjd. Nu beror ju på vad man har för bebis såklart. Men han är ju liksom hur chill som helst. Han ligger och pratar lite för sig själv och somnar lite, vaknar, sover jättebra på natten. Alltså vad är det med barn att sova bra utomlands? Måste vara typ solen och värmen och sånt. Men ja, nej, men det är mitt andra tips att passa på att res medans trean är någorlunda liten. För jag kan tänka mig att sen när han börjar krypa, gå och allt det där så kommer det bli lite jobbigare med tre. Men nu funkar allt så bra. Alltså, han ammar, jag har maten med mig hela tiden. Han sover, chillar. Så man kan liksom springa efter de andra barnen för att han fortfarande sover väldigt mycket liksom på dagen. Så det är mitt andra tips. Får se om det kommer några fler tips under den här vloggens gång. Men ja, nu ska vi packa ihop våra grejer och ge oss av ner till de andra, ner till stranden eller poolen. Behöver du gå och kissa älskling? Ja, ska du filma mig? Ja. Okej, håll den då. Titta så. Berätta för mig. Ja. Hej, hej! Är det du som filmar Danilo? Oj. Ja, vad ska vi hitta på då i stormen? Sola och bada i filmen. Alltså det är ju inte så supervarmt heller när man badar eftersom att det blåser så mycket. Alltså jag kan ju visa er, poolen är ju liksom helt vad tycker du? Vart vill du bada någonstans? Vart är Han vill till poolen. Poolen.
dag hörni, och idag skiner solen! Äntligen, äntligen, äntligen fint väder. Alltså det är torsdag idag, så vi har torsdag, fredag kvar. Sen på lördag förmiddag åker vi hem. Så nu är klockan knappt 9 och vi ska bara slänga i oss frukost snabbt och sen så ska vi sola och bada exakt hela dagen. Jag har på mig en liten strandklänning här från Monday Swimwear. Oj, vilken fin blomma, älskling. Älskar den här. Hade den på Maldiverna också. Ni kanske minns. Nej men alltså, det är så fint väder idag hörni. Det är så fint väder idag. Titta, så vackert. Ja, nu ska vi gå ner i alla fall. Om Alex kan skynda sig lite kanske. Nu har alla väntat på dig här jättelänge. Har du sett mina barnbränner? Nej, det har jag inte. Jag är alltid färdig först. Alltid färdig först. Alltså vi har nog aldrig varit på stranden så här tidigt. Alltså 9:30 var vi här och då var det fullt. Så det märks att så här, hela hotellet har längtat efter en solig dag. Nu leker barnen. Sasha sover. Där någonstans. Det var ingen på kidsklubb. Nej. Igår var kidsklubb fullt. Idag är det tomt. Alla vill leka med sina barn på stranden idag. Ingen på gymmet. Nej men det var fan tråkigt alltså. När man har en vecka här och så regnar det 3 av typ 6 dagar. Alltså det är fan inte kul. Och så är det soligt hemma liksom. Men ja, det går inte att göra någonting åt saken. Nu har jag i alla fall en iskaffe här. Och jag njuter. Jag måste också säga det. Tips om ni ska resa med liten bebis till värmen. Fläkt. Att sätta på vagnen. Alltid Sleepy Troll som skakar vagnen. För Sasha vaknar alltid när vagnen är stilla. Så den skakar vagnen så man kan leka med de andra barnen. Och sen såklart parasoll. Funkar även som paraply när det regnar. Vilket jag har gjort här. Men det här är verkligen toppen. Och vagnen är ju en jojo. Som vi alltid har haft för barnen. Några fler tips för att resa med barn. Alex, ja, det fick han sand i hela håret. Alex säger, gör det inte. Tänk igenom noga om ni ska göra det lite. Jag skulle säga, på resan, se till att dela upp dagarna. Gör liksom olika aktiviteter under dagen så att ni inte bara är på en och samma plats. För mina barn tröttnar väldigt mycket på att så här, även om de är jättekul på stranden, så tröttnar de till slut på att vara här. Så vi delar upp dagen att så här, men först är vi vid stranden, sen så går vi in en timme och leker vid Kids Club. Sen äter vi lunch, efter lunch så går vi och leker vid poolen istället. Så att man gör liksom olika saker hela tiden. Sen så har vi en liten promenad där vi går på äventyr och kollar krabbor. Ja men ni fattar, att man gör lite olika saker under dagen. Sen kan det vara samma saker varje dag, men bara att man delar upp dagen på det sättet. Sen skulle jag också säga att man ibland går iväg och gör någonting, alltså typ jag med bara ett av barnen. De hypar upp varandra också väldigt mycket. Jag tror att många känner igen det när det gäller barn som är väldigt tätt i ålder, att de hypar varandra. Så ibland dela upp er lite, det hjälper faktiskt också. Så att de får liksom en paus och bara får vara med mig eller bara får vara med Alex, lite egen tid liksom. Ja, jag ska se till om jag kommer på några fler tips också. Alltså, vi har ju rest ganska mycket med barnen ända sedan, alltså, sedan Nicola och Daniel var små. Så man har ju blivit lite ruttad, så att säga. Ja, jag säger till om jag kommer på några fler under den här bloggen. Ja. Even with green lights, I don't go. Never been sure, no, I don't know. How does everybody else let go of the ego? Don't go out nearly as much as I should. Barely know where I'm a neighborhood. I'm ruminating, I feel no good. Not living life like I know I could. Like I know I could. Like I know I should. Like I know I could.
Okej, nu har vi hängt här på stranden ett tag. Och nu ska vi upp och käka lunch. Alex ska ta beställningen. Vi ska upp. Ett till tips när man reser. Får jag sätta mig? När man ska resa med barn, det är att beställ barnens mat först. Alltså gärna innan ni alla sätter er, så att den kommer in snabbt. För barnen är ofta hungriga när man sätter sig för lunch. Och det är bara jobbigt att sitta och vänta, och de är griniga, trötta, hungriga. Så beställ alltid barnens mat först och be om att få den på en gång. För annars så kan de vänta med att ta in den tills alla mat är färdig. Okej, vad sa vi? Två pasta burrata. Det du menar är ju, en går upp och beställer innan resten kommer. Ja, det är det exakt. Du menar, inte beställ den först. Ja, men både och. Okej, okay, ja. Bra, jag har skrivit ner allt. Okej, två burrata, en rocket salad, två entrecote, pizza, salad. Alltså maten här är så god, jag ska visa er. Jag tar samma pasta varje dag till lunch, alltså den är så god. Okej, men gå upp och beställ så kommer vi andra snart. Vi har varit och shoppat till barnen, de har fått en Greta Gris-klocka. För Daniel älskar Greta Gris. Och vad har du fått, Nicola? Superhjälteklocka. Superhjälteklocka och supersnabba solglasögon som sitter fast här bak. Nu är ni jättesnabba. Ja, nu kör vi så att jag leker lite med barnen innan maten kommer in. Så att de får springa av sig lite. Du, den här klockan var verkligen jättefin. Men ta inte loss den, för då kanske vi inte får fast den igen. Okej? Okay? Inte loss den. Oh, nej. Alltså den här outfiten är ju verkligen 10 poäng. Vi har hajtofflor, får se älskling, pippi kalsonger, en fin liten t-shirt och supersnabba brillor. Ja, du och måste... klockan. Jajamän. Hur snabba är ni nu då? Få se hur snabba ni är nu då. Så snabba ni blev nu älsklingar. Okej, när är maten här hörni? Superhjälp. Var är maten? Va? Var är maten? Du skulle ju beställa. Det är beställt. Man kan inte lita på dig, det tar sån tid. Man kan lita på mig. Nej, det kan man inte. Kan man lita på Alex, Ali? Har du kvar din fina målning på ryggen? Inte den roliga depressionen. Jag kan inte säga något annat. Alltså det är så härligt väder idag, hörni, kolla. Kom. Så fint och härligt. Nu är maten här. Här är pastan. Alltså den är så god. Pesto. Varm. Vad heter du? Burrata. Och typ grädde tror jag. Oj. Det sallar vid sidan av. Vongolen är också otroligt god. Och pizzan. Barnen käkar kött och pommes. Lite grönsaker. Sorry Panos. Mm. Och så en kall cola på det. Skål. Kan vi ta de där som klämmer bort jäkningarna? Så, nu ska vi iväg och käka middag. Tänkte bara se vad jag har på mig ikväll. Det är en klänning, nej det är en kjol och en topp. Med liksom öppen i ryggen så här. Väldigt vågad med andningspattarna. Från ett märke som heter Hanne Blosch. Tyckte det var en väldigt trevlig grön färg. Och så har den en liten slits här också. Och så kör jag lite pärlsmycken till örhängen. Pärlörhängen. Och pärlarband. Och håret har varit i såna här repflätor hela dagen. Det är därför det är lite vågigt. Jag kan ju passa på att säga det också, för jag får alltid så mycket frågor liksom hur jag kan bära såna här klänningar när jag ammar. Alltså så länge du kan få fram bröstet på något sätt så funkar det. Även om det kan vara lite knepigt ibland. Och sen så kör jag på den här metoden att jag känner ju när det drar till i brösten. Och då håller jag emot. Antingen så här eller med pads eller handduk. Eller om jag lägger padsen direkt i en klänning eller i en topp om det går. Här hade det syns igenom så jag skiter i det. Men då håller jag bara emot när jag ammar till exempel på ena bröstet och det andra börjar läcka. Då håller man emot för då slutar det läcka. Även liksom om jag bara märker att det drar till i brösten så bara trycker jag i någon minut så slutar det. Eller ja, så börjar det inte läcka. Så det är ett litet tips om man vill fortsätta på sig liksom sådana här fina. Okej, nu måste jag gå. Fan vad det ringer.
Ja hörni, det regnar igen. Men här ska vi äta ikväll någonstans här inne. Så fint. Alltså mysigaste lilla byn. Danilia Village tror jag det heter. Åh vad tråkigt att det regnar. Vad sa du älskling? Jag fina body de har som alla tafflor. Mm. De har gått sönder. Stolarna har gått sönder. Ja, vad tokigt. Hur ska man sitta på dem? Det kanske är toaletten, Nikola. Jag skojar. Okej, nu ska vi försöka hitta vart mamma, vi ska gå. Det var fina fåglarna. Mm? Mamma, de här är häftiga. Vet du, vi ska inte röra. Kom. Ja, de var häftiga diamanter, men vi ska inte röra. För om de råkar gå sönder måste mamma betala. Jag orkar inte det, Nikola. Okej, nu går vi. Pappa och de har gått. Mamma. Nej, men alltså, ni ser ju, det är verkligen så mamma. Himla mysigt och fint här. Mamma! Ja, älskling. Den här finns i rymdboken. Vad sa du? Den här finns i rymdboken. I rymdboken? Vilken rymd? Ah, ja, ja. Ah, ja, det gör den. Den boken. Ja, ah, nej, men alltså. Den valan planet. Ja, exakt. Den är den mormor köpte. Okej, okay, älskling. Den som pappa läser. Det är tur att man har klätt upp sig i värsta långklänningen som är helt blöt. Ja men bra, det är tak. Kan vi sitta ute i alla fall. Give me a moment to be sincere. Feeling this way since top of the year. Lately we've been real unsure and clear. Is it just me? Where do you go when you disappear? Tell me your secrets, you got my ear. Room to assume is feeding my fears. Don't wanna leave. Pull me in closer. Can we start over? Don't want nobody but you. No matter what we go through. Keeping it peaceful. Hey! Kan du säga något? Har du lite kräk runt munnen också? Han har precis spytt ner i hela mig. Så. Hej! Va? Alltså kan ni fatta att han blir 3 månader snart? Om en vecka typ. Mm. Hej gullis! Du växer så fort. Ja, nej men nu sitter vi och käkar i alla fall. Eller Alex och Nikola gick iväg en stund. Okej. Jag ska äta en. Alltså väldigt tacksamt faktiskt på ett sånt här ställe. Där barnen bara kan springa runt medan man väntar på maten och så här. Det är väldigt svårt när man sitter still inne på en restaurang. Och de absolut inte vill sitta still. Men här går det väldigt bra faktiskt. De leker med lite katter, springer runt, sätter sig och äter lite. Ja, och nu åker skärmarna upp. Godmorgon gänget, jag glömde avsluta vloggen igår. Jag tänker att jag gör det nu. Jag ska bara säga en sak, en sista grej kring det här med att resa med barn. Alltså släpp alla förväntningar, det är inte som att resa innan man fick barn. Det blir liksom inte semester på samma sätt. Men det är härligt det också. Det är bara så här, släpp förväntningarna och go with the flow. Och sen lägger i tid, sov, lägger typ när barnen lägger sig. Här sover barnen lite senare än hemma. Men kanske inte riktigt den tiden man själv vill gå och lägga sig ändå. Men lägger när barnen lägger sig så att ni kommer upp i tid. Ja, nu avslutar vi. Nu ska jag äta croissant med Nutella. Mm. Vet ni, bakar det så jävla goda. Okej, vi ses i nästa vlogg. Puss och kram.